inlett. Hur känns det? Det känns underbart. Fint väder, bra möjligheter. Det blev 3 mål för din del, ett hattrick. Vad säger du om din insats i matchen? I början gick det lite trögt för mig. Sen kände att jag fick min energi upp. Det kändes underbart när mål efter mål kom in. Och kommer tillbaka i andra halvlek. Vad är det som gör att ni klarar av att vända matchen? Jag tror det här pepptaket med varandra som gjorde att vi fick att nu räcker det, nu kör vi vårt spel.